Nu befinner vi oss på bryggan här på Skandinavio. Och det är härifrån tävlingarna styrs och sköts. Och vi ska träffa Tine. Hej. Hej. Vad är ditt jobb här under Skandinavium-tävlingarna, Tine? Jag har flödesschemat här i arenan, det vill säga insläpp, domartornet, speaker och jumbotronen här bakom mig. Så om det går åt pipsvängen så är det ditt fel? Ja, det kan man säga. Du, vad är viktigt när man jobbar med hästar? För det kanske, jag vet inte om du jobbar med hästar i vanliga fall, men det kan ju vara ganska annorlunda. Vad tänker man extra när man jobbar med levande djur så här? Man ska vara lugn, inte springa, man ska ha omdöme, att man ska bedöma, är en häst nervös, hur beter jag mig här, hur beter vi oss här på bordet också, ska vi stå, ska vi sitta, ska vi röra oss häftigt, sådana saker. Har man, just när man lägger schemat och sånt där, något speciellt man tänker på då, att det kan ju hända ganska mycket med hästar sådär? Det finns inga marginaler för att om det händer någonting med hästar, då får man bedöma det då, vad som händer i arenan. Någon som har ramlat av, då vet man att det försvinner 2-3 minuter direkt och då får man jobba ikapp dem. Är det något speciellt, har man några begränsningar när det kommer till hur man använder en arena så här när man jobbar med hästar? Kan du säga lite mer om din fråga eller berätta lite mer? Är det någonting de inte tycker om? Är det liksom något speciellt med ljuset eller med jumbotronen? Något de inte kan göra just på grund av att det är hästar? Nej, man kan göra det mesta. Så du måste ha bra belysning inne i arenan för att de ska se hinder och publiken ska se tv med och allt sånt. Så det är viktigt att man tänker att det får inte vara rörligt ljus på så sätt inne i arenan. Så att då skrämmer du ju bort dem när de ska hoppa. Okej, här bakom ser vi en annan kille som heter Adam, jag tänkte ta och kolla av lite grann med. Hej Adam! Hej! Vad är ditt jobb här under Gothenburg Horse Show? Jag är en av två personer som jobbar med ljud och musik här inne i arenan. Vad är det, någon speciell musik som hästar gillar? Ja, jag brukar köra rätt så mycket house. Det funkar bra med basen och då får man igång publiken också. Men du, man ser ju ibland på dressyrhästar så använder man ju lite lugnare musik och på hopphästar lite mer kraftmusik. Är det skillnad på hopp och dressyrhästar tror du? Ja, men dressyrhästarna är ju lite mer känsliga och ofta till musiken. Så där försöker vi välja någonting lite mer lugnare och lite mer harmoniskt. Men jag tycker ändå man kan poppa upp det lite. Det får inte bli för tråkigt. Vilken kommer vara den nyaste säsongen du kör i år här under Gothenburg Horse Show? Ja, men vi har flera nya. Mycket av en grupp som heter Galvantis. Så där försöker vi få så mycket som möjligt. Spännande. Tack så mycket Adam. Tack själv.